Varmt välkomna till SHL Playbook, där vi ger er unik info och insight till din egen playbook. Vi kommer att titta närmare på den anstormande premiären mellan Frölunda och HV71 i Skandinavium inför tomma läktare. Vad kommer det att innebära? Fjolårets målkung Brock Little ställer vi mot Daniel Saar för att kolla vem av de här två herrarna skjuter egentligen mest. Försäsongen börjar närma sig sitt slut och då måste vi titta på vad är seriens tyngsta spelartapp. Välkomna! Vi har en grym uppställning med oss. Först ut med 429 SHL-matcher och 0 SM-guld. Christian Fimpen Eklund. Tack. Kul att vara här. Eller hur? En fin introduktion också. Jag gör mitt bästa. Ja, och dessutom så har vi med oss vår bettingexpert till lika hockeyguru Timothy Timman Härold. Välkommen. Ja. Osant fint här med ännu en SHL-säsong. Sjukt peppad. Härligt. Och vi ska dyka rakt in i den stekheta premiären mellan Frölunda och HV71 med start 15:15 på lördag. Med fokus på moneyline, alltså segrare efter full tid, övertid och straffar. Fimpen, vad tror du om matchen? Jag tror på ett klassiskt hockeyresultat. Vinst 4-2 Frölunda. Joel Lundqvist bröstar in pucken i öppet mål i slutet. Han har bra fotbollsskills. Ja, han har bra skills. Och han gillar att stor bringa. Så att, jag tror inte att de gör om sitt misstag från förra året när de förlorade mot Brynäs i sin hemmapremiär. De var uppsnackade, Brynäs var nedsnackade och det blev liksom, det blev bara kaos. Roger förberedde grabbarna mycket bättre i år. Han var helt tokig den här matchen, kommer jag ihåg i intervjun. Han kommer inte vilja vara så arg igen. Det är viktigt för Frölunda att visa att de är topplag fortfarande i år. De vinner 4 av 5 hemmapremiärer enligt statistiken, så att jag är ganska trygg med det. Det var många unga killar som vill visa upp sig inför hemmapubliken. Och unga killar i början av serien är duktiga. Så är det bara. Vad säger du om det här, Timman? Jag har svårt att se att de ska kunna stoppa HVs magnifika powerplay här. Och sen så undrar man hur de ska kunna täcka upp för förlusten av Ryan Lash, Retra Chani, Samuel Fagemo och Jakob Petersson. Det är 100 pinnar som försvinner. Ja, det är mycket poäng som försvinner, men det är mycket nya unga killar, andra killar får sätta sig i förarsätet. Bland annat Max Friberg till exempel, som vi har med oss här, som vi kanske kan fråga lite om matchen då. Jättebra idé. Det är bra, Max. Tja, grabbar. Det är mycket bra här, är du med? Det är bara fint, det är underbart. Bara fint. Du, vi snackade om en öppningsmatch förra året. Det var ingen rolig syn, men i år är ni lite bättre förberedda, va? Absolut. Jag gillar ditt tips där. Det var spot on, tycker jag. Detaljen med Joels inbrustning i mål där till 4-2 var väl lite... Ja, vad säger man? Ja, spot on. Ja, vad skönt att höra. Timothy sitter här bredvid mig och snackar om HVs powerplay, att det är guld och gröna skogar. Ni har koll på det nu, speciellt nu när jag säger till det här. Absolut, ja. Med din förvarning här så har vi det. Vi mötte dem på försäsongen och då fick de nog dit något i powerplay, tror jag. Så att de har avslöjat sig lite och vi har järnkoll på det nu, tror jag. Grymt. Är det bara jag eller känner du också att Timothy här som expert verkar inte riktigt veta vad han snackar om? Nej, jag börjar faktiskt undra lite om hur ni delar ut de där positionerna i den studion ni har. Din är ju given, Fimpen, men Timothys vet jag inte riktigt hur han fick. Han käkar kalaspuffar. Där längst ner kan man få en liten biljett här in till Betsson-soffan. Så man får kämpa på. Måste ha varit något sånt. Ja. Ja, underbart. Tack så mycket, Max Friberg. Vad säger vi om det då? Ja, det känns ju skönt. Varför skulle Max säga att de ska vinna med 4-2 om de inte ska göra det? Solklart. Det är solklart för mig. Ja, det är helt sjukt att han tror på sitt egna lag. Nej, men han skulle aldrig ljuga så här i en premiär heller. Nej, han skulle ju inte ljuga, nej, det är det. Och det är så det funkar i sport, det vet ju alla. Eller ja. Hur, Timma? Du har fått en hård sågning. Ja. Nu får du chansen här. Redeem yourself. Hur kommer det gå? Ja, vi får väl se vem som får avnjuta en kall där på lördagskvällen sen. Men jag är ganska övertygad om att HV vinner den här matchen. De är ett starkare hockeylag i min mening. Och de vann ju den sista matchen mellan varandra här i slutet av förra säsongen.
med 3-2 på straffar här. Elias Andersson klämmer dit en snygg straff här på Mattsson. Han har inte en sportmössa. Och de har ju faktiskt vunnit 4 av 5 senaste matcherna mot Frölunda. Och det är ju starka siffror där med. Frölunda hade vunnit 4 av 5 senaste hemmapremiärerna, men 4 av 5 matcher mot Frölunda är nog bättre. Och deras powerplay, detta magnifika powerplay. De har alltså de sista 15 matcherna före säsongen, så Elias Andersson kom in här, haft smått otroliga 37% i den spelformen. Riktigt sjukt. Innan där låg de någonstans runt 17%. Och de har fyllt på med mer offensiv kraft här till den här säsongen. Tänker på Karlskoga, Pöjkarna där, Forsberg och Kokkonen samt Anton Vedin som är tillbaka efter en tur i Amerika. Så powerplayet har knappt blivit sämre. Och jag har en liten player to watch också. Det är väl inte så konstigt. André på backen där. Oerhört fin back som du har sett mycket av också på juniornivån. Ja, och speciellt här i genrepet mot Djurgården fick man tyvärr se mycket, mycket av HV:s powerplay överhuvudtaget. Så det är klart, Timothy har vissa poänger, det kan jag köpa. Fem kassar. Fem kassar i powerplay. Ja. Ja, det är klart, det känns lite både i Djurgårds hjärtat och i det här hjärtat här att jag har bettat på Frölunda. Men jag står ändå fast. Det är ingen publik, vilken är fördel Frölunda att slipper resa. Vilka spelar bäst utav publik? Juniorer. Och Frölunda är fullt av juniorer. Unga spelare som vill bevisa sig. Och jag tror också att Roger och de grabbarna är så pass väl förberedda. I det här powerplay du pratar om, de har styrt upp ett boxplay som kommer försöka döda ut det här. Då. Ja, med de orden så får vi tacka för de fantastiska åsikterna. Vi har hårda värden från Timman, vi har lite mjuka värden från Fimpen. Vi får se vad som händer. Ja, där har vi det. Båda våra experter är inte direkt överens. Och nu kommer det roliga för mig. Vi ska nämligen vadslå. Och det är jag som bestämmer straffet. Och veckans straff, det är att ni i nästa veckas avsnitt kommer behöva på er de här tischerna i hela avsnittet. Ja. Det är snygg. Den är snygg. Han kommer ju heja på Frölunda nu, för han vill ju ha den där tröjan. Och ni ska helt enkelt få slå ert sista slag för ert bett. Om vi börjar med dig, Timothy, vad har du att säga? Ja, för det första tycker jag det är ganska passande att Fimpen har på sig den här korvtröjan. För ni har hört det här gamla uttrycket med att upp på läktaren och köpa korv. Det är precis det som Frölundas unga naiva backa kommer att få göra när HV:s powerhouse till offensiv kommer anstormades här. Och deras magnifika powerplay. Och han underskattar såklart Roger Rönnbergs vrede. Alltså vrede och känsla för detaljer. Han kommer stänga ner deras powerplay. Han kommer få de här unga killarna att göra sitt livsmatch i premiären. Sorry, du har fel. Vänd dig och gå med tröjan. Sista kommentar, Timothy. Nej, men vi får väl se vem det är som sitter och avnjuter en kall sen på lördagskvällen. Ja, det får vi göra. Jag tror jag vet, jag tror Timman vet, jag tror ni där hemma vet. Det är nog bara Fimpen som inte vet vem som har tröjan på sig i nästa avsnitt. Brock Little och Daniel Saar, två notoriska målskyttar. De ska möta varandra i Ängelholm nu i helgen. Och vi ställer oss frågan, någonting som Fimpen inte gjorde så ofta, men vem kommer att skjuta mest? Ja, det är en bra fråga här. Det är två herrar som skjuter mycket och Fimpen har ju kollat sina stats här nu. Vad har du kommit fram till? Jag kommer fram till att Daniel Saar skjuter mer än Brock Little. Vad var förra året? Förra året 154 skott mot Brooks 136. Så, ja, förra året sköt han mer. Men Brooks spelade ganska mediokert lag förra året. Linköping sköt näst minst efter Oskarshamn som vi alla vet hade det lite smått tufft. De var ju sist i allt. Ja, precis. Och nu har ju kommit en finsk invasion här med duktiga spelare. Och sen Mackan Ljung också. Så att ett bättre lag resulterar i mer offensiv, mer powerplays som Brook är bra i. Och mer skott framförallt. Och ja, vem kommer ta del av de skotten? Jo, den som skjuter mest i laget i min mening. Brook Little. Jag tänker lite tvärtom där. Att Pelve och Ljung, de kommer ta avslut. Brook är inte enda barn i familjen längre. Det kommer vara flera avslutsmöjligheter, vilket Linköping kommer utnyttja. Så att Brook kommer tyvärr inte ta lika mycket skott i år. Skott, retur. Sen vet vi att det handlar inte bara om skjuter, du ska göra mål också. Ja, det vet ju Fimpen om ingen annan. Han gjorde väl 3 i karriären eller vad det var. Men du har ju en unik insight. Du spelar ju i Brocks klubba. Ja, precis. Jag använt den i 2 säsonger här nu. Att han har ju extremt rakt blad. Så han är ju nästan lika bra på forehand som backhand egentligen. Och jag tror det kan komma ett par extra backhandavslut här som lägger till i potten. Ja, jag tror på Daniel Saar. Han är den enda som står på den positionen. De har ju Olli Palola som är mer en speluppläggare, writer. Mm.
Men jag tror han kommer få stå där rätt ohotad och skjuta mycket. Du köper inte argumentet om plattblad? Nej, jag vet inte. Du är inte toppen i skottlistan på ditt lag. Nej, alltså, trots hans klubba, så att jag vet inte. Det är kanske jag som har lite att jobba på. Ja, det är bra. En sak som i alla fall är säker, det är att vi har två herrar som kommer skjuta väldigt mycket. I vår lista så är det lite upp- och nedvända världen just nu, för att vi ska kolla på de tyngsta spelartappen i serien, och det känns ju inte så hett. På våran tredje plats, som det tredje tyngsta tappet, är Frölundas poängkung och trea i totala poängligan. Ryan Lash gjorde förra säsongen 12 plus 36. Ja, han har ju varit ligans stora fixstjärna de sista åren här. En riktig powerplay-specialist, och frågan är ju hur kommer det gå för Frölunda, framförallt i den spelformen när de tappar en sån offensiv spets. Dessutom en väldigt duktig straffskytt som de tappar. Mm. Och tvåa på vår lista är ju Cody Curran. Det blev bara två säsonger i Rögle, och han kom tvåa i den totala poängligan som back. Vilket tapp för Rögle. Ja, verkligen. Han kom från ingenstans, eller från Norge, och går in och dominerar den här ligan. Det ser ut som att han spelar gårdshockey med grannarna bara här. Han åker och leker. Den här kylan på blå som de får i powerplay och den extra anfallen de får med sig i anfallen, det är svårt att ersätta det. Ja, han kändes egentligen inte som en back. Ska man dra en parallell till fotbollens värld så hade han en fri roll på mittfältet, en riktig så här mittfältsgeneral. Och det enligt oss tyngsta tappet är ju SHLs totala poängkung och Färjestads Marcus Nilsson. Han har ju sökt sig till ryska rivieran. Ja, verkligen. En riktigt fin spelare, fina handleder. Han är liksom grädden på moset på detta Färjestad som var ett riktigt powerhouse förra året och gjorde faktiskt mest mål i SHL. Ja, han var alltid ett hot i anfallszon, varenda byte. Mm. Och det vi måste ställa oss nu, det är den tunga frågan. Vilket av de här tappen är tyngst? Och håller ni med oss om listan? Jag håller inte med om listan. Jag tycker att Cody Curran är det tyngsta tappet. Han är svårast att ersätta. Varför det? Den kylan, och han bar det powerplayet. Han gjorde så många andra bra. Det är inte bara han som kommer på, eller det är inte bara liksom han som försvinner, utan han påverkar ganska många. Ja, väldigt svårt att ersätta. Vad säger du, Timman? Ja, det resulterade också att han landade kontrakt i KL först, som han fick köpa ut sig från för 2,7 miljoner. Men i sin tur fick han kontrakt med Anaheim. Två säsonger i NHL väntar. Det är inte alla som får kontrakt i NHL, vilket nej, kanske säger något om hans storhet. Det är ju ett kvitto på att man har gjort det bra. Ja, visst. Men och Marcus Nilsson, total poängliga ledare. Ja, men där är ju liksom grejen att de har ju en ganska bred offensiv, så plocka bort honom gör inte riktigt lika mycket. Det skadar inte lika mycket som att plocka bort Curran. Sen har de faktiskt plockat in Nygård här som kommer vara med till NHL-starten. Och sen har de fyllt på med några intressanta namn från Linköping. Det är Olle Lycksell som jag gillar. Och sen Jakob Petersson som kommer från Frölunda. Blir bättre och bättre under säsongen. Mm. Jag vet inte om du håller med. Jo, jag håller med. Jag är fullständigt enig. Ja, faktiskt. För en gångs skull. Ja. Eniga för en gångs skull. Ryan Lash då, hur tungt är detta? Ja, det är klart det är tungt. Och det är inte bara, det är samma som Cody där. Det är inte bara Ryan Lash som försvinner, utan det är Joel Lundqvist poängproduktion kommer gå ner. De som spelade powerplay, för de här instickarna det som han gör, det var få som kan göra de instickarna. Och jag tycker inte de har täckt upp för det. Nej. Det om det, och det var allt vi hade den här veckan, och vi älskar ju hockey och vi hoppas att ni som älskar hockey kommer att vara med oss nästa vecka igen.